föreläst var nog det bästa jag hört om digitalisering. Våra tre avdelningar, plan, miljö och bygg, har varit helt digitala under 2019. Men när vi lyssnade så fick alla en förståelse för helheten och varför det är så viktigt att kämpa på med frågan om digitalisering. Det bästa med föreläsningen det var att det väckte sånt engagemang hos våra chefer och politiker och alla förstod att det här måste vi jobba vidare med. Till exempel har vi nu digitaliserat alla detaljplaner som vi har antagit sedan 2019. Och vi jobbar med att utveckla vårt verksamhetssystem, till exempel genom att med AIs hjälp snabba på och automatisera registreringen av nya handlingar. Vi har också börjat undersöka hur vi kan samarbeta med våra externa konsulter i en gemensam digital yta så att vi kan samla och dela information i realtid så att vi slipper skicka en massa mejl.